Starship. Och när? Bra. Vi är på... Kan vi snälla köra den här sista låten en gång till? Det kan vi göra. Jag är taggad bara för att kunna. Hur klarar du det senaste gången? Vi körde bara. Jag förstår. Det stod i sådana här. Vi hade problem med det. Ja, vi trodde ju att det var Lumos på den där sista repen. Ja. Vi trodde att det var Lumos på repen. Ja. Men det var ju, alltså, det var ju fiender. Ja, det var det alltså. Ja. Så vi skulle slå på dem bara. Ja. Det hade inte gått. Nej. Nej, för de såg inte sagt inga dagar som de där. Ja. Det var ju lila. Vi kan låsa upp en karaktär. Nej, ja, vi har kört. Jag gör det här och så kommer jag och sätter mig. Ja, absolut. Men först ska jag göra så att jag kommer att ställa mig. Ja, ja. Du behöver inte den längre. Nej, ja, bra. Den låter som... Den låter som... Den låter som Ghost Rider in the Sky just nu. Det är sista låten man kör. Ja. Fast det är inte Ghost Rider in the Sky då. Okej. Är det den du håller på med nu? Ja men vänta va. Det får jag. Ja. Ja, shit. Det var ju dumt. Åh. Man måste läsa tidigt. Det är det som är grejen. Ja, shit. Ja, okej. Det kommer klara det. Det är det.
nu kommer det bli en rar grej. Ja. Vad tar du? Jag dog så det var därför. Det där är något. Alltså vilken bana är det från nu? Jag är loss och klocka här. Jag vet inte ens vart jag är ens, så jag vet inte. Så. Låt upp en liten skinn kring gubben där. Jaja. Fick jag med ticket också. Ja, då ska klicka när du låser upp den. Vill du klicka den här? Då gör jag det. Så här, vi ska göra det. Vill du ha den? Ja, det är en ännu mer igen. Hör du det här? Ja, kolla. Fett till det här. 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 Fett till det. Jag frågade om du skulle streama, så vi streamar villan. Bara klicka på broadcast-knappen, så säger att vi är on air. Varför är på din stream nu? Vi är på min stream. Jättekockstream. Ja, men det är bara en pausfärm. Det är bara att din inte har uppdaterat den. Så är Playing with my Johnson, Sve, Raven Legends. Vi är klar med den här världen. Ja, vi är klar med den här världen. Då skiter jag efter att missa den våra världen. Ja, men skiter det. Det löser jag sen. Fem. Åh, vilken man är. Vilken man är. Vilken man är. Vilken man är. Det är ingen vad jag menar då. Nej, jag har ingen vad jag menar. Jag tror, det var en gammal, vad heter den, serien då? True Cruise, nej. Vad heter True Cruise? Polisserie. Med True Cruise. Jag känner nog igen den där. Stanna här och så sen söker jag efter den här bilden. Det är lugnt, du behöver inte. Nej, jag vill gärna hitta den. Terry. Vänta.
Missa massa Lumas. Jag fick inte ens trisslotter. Ibland får man inga trisslotter. Men vänta, vad har det här tagit in? Plötsligt händer det. Men ibland händer det inte. Nej. Skjuta iväg med.
för vi fick guld och vatten. Fick jag en ny igen nu? Mm, inte en igen. En ny igen. Fick jag kiss på den?
kolla på mig. Här var det ju va. Samtidigt som besegrar fienden ska styra när man är rätt eller. Jag har aldrig fyllt en enda meter som styr ju kameran. Det måste vara klart. Fuck, man, I need to.
rum. Det är ett rum. Första vaktarna här. Första vaktarna. Gör du dig? Vad tror jag? Cool, jag åkte mellan dem. Slog in dig. Nu gick jag till att rulla upp. Hjälp mig. Ja, men kom ner då. Då hjälper jag. Hur vill du veta hur du gör då? Jo, men alltså det är bara att tajma det. Ja. Nu ska vi ner. Så vi ska över. Ja. Så ska vi ner. Det är
Jag lovar. Det var inte det här. Här är det. Garanti. Yeah.
Vi fick tikt i alla fall. Ja, så. Alltså. Vet du vad jag öppnar? Vet du vad jag gör? Vet du vad jag gör? Du vet vad du gör. Det finns bara ett sätt. Det finns bara ett sätt att öppna. Ja. Så att nu har inte du några ljud längre. Nej, jag har inte. Fyra klick. Tavla, tavla, tavla. Det är tavlan där. Klicka den då. Dra den. In i örat. Vad fort den satt där. Jag fick reda på morse att... Stäng av den in på ordningen. Tryck på ljuden. Jag fick reda på morse att ni är patchen snart. Vilken patch? 7 points var han på färja. Vov? Ja. Varför det? För att den kommer snart. Varför måste du patcha boven? För jag gillar det. Du hatar mig. Nej, jag gillar det. Ingen som vill hjärta. Men vad fan gör du då? Och där tyckte jag så mycket. Du känner hat mot det. Det är det. Varför sa han det? Där tyckte jag så mycket. Hjälp. Hjälp mitt hjärtat. Hjälp mig. Hjälp mig. Den här banan har jag kört också. Vad ska jag säga? Nice. Fuck. Hjälp mig. Just nu? Att jag lämnar en ny karaktär. Varför? Men när jag lämnar en rogue så tyckte jag att jag har... Alltså fast inte på max level just nu. Det är därför jag ska lämna en rogue. Det är någonting där uppe. Alltså vi vet ju båda att där uppe är det. Där. Så ser du. Hjälp mig. Oh, you fat little asshole. Som den här stunden på läkaffären. Ja, läkaffären. Ja. Sushi bara. Ja. Läkaffären. Ja. Det har spottat in på det. Där uppe är det natt då. Ja.
Det var det han ville. Vad fan är jag då? Vad blåsa då? Nej. Jag ska säkert missa något. Vi vill ha det. Det är lugnt. Det är någonting här. Nej, nej. Nej, men du dog. Jag hatar. Det är inte ens jag som är död. Som det är du. Jag tror att jag börjar bli full, utan jag börjar bli trött. Jag sa att det var R1 eller... Nej! Men... Här är jag. Här ser du, här är jag. Fucking Rayman. Gud tror nu. Därför kommer jag inte så jättelångt på skalan eller?
Nu fick jag scratch-ticket. Jag är säker. Ja. Det behöver 9 till sen. Vad är 9 gubbar? Jag hoppas att jag gillar sådana grejerna, för jag vill gärna veta hur jag är när jag är såhär. Jag kollar på den sista scratch. Jag vet hur nöjd jag brukar och sover. Jag känner nu att jag är otroligt jävla trött. Jag har fått hela sättet där också. Nice. Jag tror att jag har sett den där då. Nästan får jag sett den där. Tar den. Jävlar. Vi jag börjar faktiskt bli det. Tack för idag. Vi går och lägger oss. Godnatt. Godnatt. Puss och kram.